Jonas, ni slog Dolphins förra omgången. Det är dags att spela mot Jämtland nu. Vad var det som ni gjorde bra mot Dolphins? Ja, vi spelade ju vårt spel, snabbt spel. Mycket poäng. Det var bra. Ganska bra försvarsspel också och fick upp tempot. Höll stången bra tycker jag mot Dolphins starka returtagning och lyckades vinna. Mycket bra match. Den matchen har jämfört med den ni presterade uppe i Östersund när ni mötte Jämtland förra gången. Vad vill du säga om det? Den matchen spelade ju Jämtland fantastiskt bra. De gjorde 115 poäng och vi gjorde 110 också bra. Det var inte så mycket att säga om egentligen. De gjorde en kanonmatch. Vi hoppas att vi ska spela lite bättre ändå på hemmaplan. Och jag tror inte att de kommer 115 poäng igen. Om de gör det så är det väldigt bra gjort. Men det är lite annorlunda lag som Jämtland har nu jämfört med då. En annan coach också, så att det blir säkert ett annorlunda spel. Kommer ni att göra några anpassningar till det? Nya spelare och ny coach, tänker ni annorlunda? Nej, alltså man tittar ju på video deras senaste matcher och hur de spelar, om de har förändrat någonting. Och sen så försöker vi fokusera på vårat spel och spela så som vi kan. Matchen på onsdag mot Jämtland blir lite speciell för alla grundskoleungdomar i Borås. Berätta. Ja, alla under 16 år går in gratis som en liten julklapp här inför julen. Och vi hoppas att många tar möjligheten och kommer till Boråshallen på onsdag. Onsdag 19.04 alltså. Borås Basket mot Jämtland Basket i Boråshallen.